Om man ska skicka iväg en rapporthund så måste han vara fästad i såväl en förare nummer ett som en förare nummer två. Men så förare nummer ett skickar iväg honom så gäller det för honom att på kortast möjliga tid nå fram till förare nummer två. Och med sitt fenomenala terrängminne så följer han sitt värv med fart och precision. Man lär honom den väg han ska löpa eller också lägger man ut ett konstgjort spår. Ur en droppflaska sipprar en vätska vars lukt hunden känner till och med den droppande flaskan vandrar man den vägsträcka som hunden ska löpa. Den ene föraren stannar vid utgångspunkten och håller sin hund i beredskap där, medan den andra är ute i fält med sin hund. Det gäller nu att komma i kontakt med varandra. Då föraren mottar rapporten så stoppar han in den i rapportrullen som hunden bär med sig. Det är en ganska lång vägsträcka som ska tillryggaläggas något över en halv mil och varje kilometer avverkas på ungefär 3 minuter. Hunden har inte människans känsla av skräck och rädsla om man har fått den rätta dressyren vill säga. Och med fullkomlig likgiltighet för faran så kastar han sig in i äventyret. Det finns inga hinder i hans väg. Det är många rapportkarars liv som har räddats tack vare de duktiga hundarna. Det har man rik erfarenhet av från världskriget. Sambandet mellan staber och truppavdelningar kan vara avgörande för stridens utgång och ett sådant samband kan ofta vara omöjligt om inte hundarna hjälpte oss. Innan framme vid målet, en vänlig klapp är belöningen för hans insats. Nu får han vila ut ett tag medan hans kompan där inne i fältet istället får löpa vägsträckan tillbaka. Och nu låter striden blossa upp. Fienden är jantågande. Rapporthundarna följer sina herrar med ut i fält och följer sin tjänst. Och när vi ser dem under brinnande strid löpa iväg med sina ödesdigra rapporter, då förstår vi att våra fyrbenta vänner är en oskattbar tillgång för fosterlandets försvar. Någonstans i norra Sverige ligger arméhundväsendets högkvarter. Här utbildas de hundar som ska hjälpa till vid vårt lands försvar. Arméhundarna är dels stamhundar som tillhör kronan, dels så att säga värnpliktiga hundar som de försvarsintresserade ägarna frivilligt anmält till militärtjänst. De sistnämnda hundarna genomgår en tids utbildning vid arméhundskolan och skickas sedan hem för att, liksom många andra, inkallas när så erfordras. För att en hund ska antas som värnpliktig måste han uppfylla vissa villkor som på sätt och vis är strängare än fordringarna på hans tvåbente herre. Hans vikt bör vara omkring 30 kg. Han bör ha en boghöjd av minst 65 cm. Han får inte vara farlig för omgivningen, men inte heller vifta på svansen åt vem som helst. Han måste dessutom ha en tät päls så att han tål vinterkölden. Det är ju på vintern han i regel gör dragtjänst. Stamhundarnas valpar utarkoderas på landet tills de blivit 3 år gamla, det vill säga uppnått värnpliktsåldern. Hunden har en naturlig dragledje. Det gäller bara att vänja honom rätt från början. Första gången hunden känner pulkan bakom sig är han ganska förvånad. Han gör vad han kan för att komma ur selen och sen försöker han springa ifrån pulkan. Dressören låter honom springas runt i stora cirklar i lös snö. Man börjar inte lära en hund dra på hård väg för att han inte ska bli skrämd av pulkans skrapning mot vägbanan.
Men ingen arméhund utbildas enbart till draghund. Under hela året pågår den viktiga rapporthundsutbildningen. Det börjar med att hunden får två hussar som man ska lära sig tycka om exakt lika mycket. Dessa hussar är hundens förare. De tar ut hunden till övningar, först på en kort sträcka, upp till 25 meter, den så kallade skolsträckan. Föraren nummer ett stannar kvar vid sträckans ena ände och föraren nummer två går bort med hunden till andra ändpunkten. Men innan han gått många steg kallar första föraren på hunden några gånger så att hunden ska ha honom i kärt minne. Vid den andra ändpunkten binder föraren nummer två först hunden vid ett träd under några minuter så att hunden börjar längta efter att få springa. Därefter löser han hunden, sätter på honom rapporthalsbandet med rapporthylsan och ger ett tecken till föraren nummer ett som börjar kalla på hunden. Hunden drar i kopplet, men föraren väntar något tills han känner att dragningen är tillräckligt stark för att hunden verkligen ska springa tillbaks till föraren nummer ett. Och så släpper han iväg hunden med ett kraftigt marsch. Föraren tar emot hunden med omklappningar och binder honom sedan i sin tur vid ett träd under några minuter. Sedan får hunden springa tillbaka samma väg och så fortgår övningen tills hunden är säker på den sträckan. Nu är rapporthunden färdig. Det som började som lek har blivit allvar. Nu är han i krigstjänst och befinner sig för ögonblicket vid ett stridsgrupperat förband. Han skickas iväg på ett uppdrag. Vart? Det är ingen som vet utom uppdragsgivaren och hunden. Och vad det är för ett uppdrag vet endast den förre. Det står i rapporthylsan om metall som sitter fäst på halsbandet. Hunden går utan tvekan rätt på sitt mål, även om det ligger på flera kilometers avstånd. Under utbildningstiden har nämligen övningssträckan undan för undan ökats från de första 25 meterna till 2-3 kilometer. Och den distansen springer hunden betydligt fortare än någon rapporttar. Nu har hunden nått den andra föraren vid målet. Den tar emot honom vänligt men bestämt. Även en hund mår bäst av sådan behandling. Föraren tar loss rapporthalsbandet, öppnar rapporthylsan och läser rapporten. Vad innehöll den? Ja, det ser vi nu. En postering har blivit anfallen och behöver undsättning. En kulsprutegrupp skickas fram. Den särskilt förstärkta kulsprutepulkan dras av två hundar. Och efter kommer det både ammunitionspulkorna i enspann. Man låter alltid så många skidlöpare som möjligt åka före hundspannen för att spåret ska bli så hårt tillkört som möjligt. I djup lös snö har hunden svårt att få fotfäste och dragkraft. En bra draghund drar annars lätt sin egen vikt förutom pulkans vikt. Och fort går det, både upp för och utför. Se med vilken glädje hundarna drar. Svansarna står som plymer i vädret och ryggarna spänns med ivrig tjänstvillighet. Där hundarna är chefer allihop. Det är ingen tillfällighet. Chefen är nämligen oöverträffad som arméhund. Men riesenschnauzer, boxer, ärdelterrier och forste är också mycket lämpliga för det militära. Det går raskt undan utan uppehåll. Minuterna är dyrbara. Annars behöver hunden tätare raster än människan. Men i gengäld kan rasterna göras kortare. Så bär det brant ut för. Det är bara att åka på. Hundarna klarar sig fint, men föraren får aldrig åka ifrån sina hundar. Ett träd kunde ju råka komma i vägen. Nu är man nära målet. Gruppchefen tar en kar med sig och rekognoserar, medan de övriga intar skyddsställning. Mannarna ligger som snöhögar bland träden, och hundarna trycker djupt ner i snön. Nu kommer order från gruppchefen. Man sätter igång. Föraren tar ett tag i skacken för att hjälpa hundarna dra igång den tunga pulkan, som gärna vill kitta fast i snön när den står still. Där borta i skogsbrynet på höjden ska kulsprutan gå i ställning. Några tiotal meter bakom kopplas hundarna ifrån och intar skyddsställning med några förare. Medan kulsprutepulkan och ammunitionspulkorna dras fram av manskapet. Och så är kulsprutan färdig till aktion från lavetten på pulkan.
jagar att skaffa mer. Hur ska det gå till utan att minska manskapsstyrkan? Jo, en draghund som samtidigt är utbildad rapporthund spänns för en tom pulka och skickas iväg bakåt till den förare som befinner sig vid huvudstyrkan. Står man genast vad det gäller. Skyndsamt lastar man ammunition i pulkan och hunden sätter av tillbaka till den kämpande gruppen. Det är inte svårt för honom att hitta vägen nu när han sprungit några gånger. Men vad som är imponerande är att han utan tvekan springer mot kulsprutesmattret. Så ska det vara. En rapporthund får inte låta något avleda intresse från uppdraget. Varken skottlossning eller någon. En skotträdd hund är oduglig till krigstjänst. Fram i skogsbrynet fortsätter striden. Ska ammunitionsförstärkningen hinna fram? Var lugn. Lita på den här hunden. Han kommer fram och kulsprutegruppen kan fullfölja sin uppgift. Hunden har gjort den kämpande gruppen en god tjänst. Oegennyttigt och självuppoffrande, så som det anstår en god arméhund. Han mer än andra gör skäl för talesättet att det bästa hos människan är hunden. Mm.